Klart. Två. Kör. Där framme nummer ett, Jumeira Boko, som är i ledningen. Snabbt fram som andra häst står nummer åtta, Sefiro Dei Chedri. Sedan är det två Grift JR. Som fjärde fyra, Joe Martini. Sedan är det tre Smoking Joe. Därefter sju Wingate Erik. Sex Panamera och fem Julia Pellini. Ett Jumeira Boko leder med åtta Sefiro Dei Chedri i rygg. Tredje häst två Grift JR. Som fjärde sedan fyra Joe Martini. Som femte tre Smoking Joe. 500 meter 1.22,8. Ett Jumeira Boko leder. Har i rygg nummer åtta Sefiro Dei Chedri. Sedan två Grift JR. Som fjärde, fyra Joe Martini. Som femte, tre Smoking Joe. Därefter följer nummer sju Wingate Erik. Sex Panamera och fem Julia Pellini. Ett Jumeira Boko leder för åtta Sefiro Dei Chedri upp till 1000 meter. Öppnas efter en 19,2. Två varv återstår. Ett Jumeira Boko för åtta Sefiro Dei Chedri och två Grift JR. Sedan nummer fyra Joe Martini. Sedan har vi tre Smoking Joe. Sju Wingate Erik. Sex Panamera. Fem Julia Pellini. Ett Jumeira Boko för nummer åtta Sefiro Dei Chedri. Två Grift JR. Sedan som fjärde, nummer fyra, Joe Martini. Där i ryggen finns tre Smoking Joe. Som sjätte häst, nummer sju, Wingate Erik. Som följs av nummer sex, Panamera. Och så avslutar fem, Julia Pellini. Oförändrat, 1400 meter från mål då. Ett, Jumeira Boko för åtta, Sefiro Dei Chedri. Och två, Grift JR. Som fjärde nummer fyra Joe Martini. Som femte nummer tre Smoking Joe. Ut i andra spår då en bit ned. Nummer sex Panamera. Samtidigt som nummer ett Jumeira Boko når 2000 meter. Efter en 17,3. Nu bara sista varvet. Ett Jumeira Boko är i ledning för åtta Sefiro Dei Chedri. Två Grift JR. Fjärde fyra Joe Martini. Utvändigt där nu nummer sex Panamera. Där bakom finns fem Julia Pellini. Sedan har vi nummer tre Smoking Joe och sju Wingate Erik. Ut då på sista bortre långsidan då har åtta Sefiro Dei Chedri klivit fram utvändigt om nummer ett Jumeira Boko. Där bakom fyra Joe Martini, två Grift JR som i sin rygg har sex Panamera. Sedan är det tre Smoking Joe, fem Julia Pellini och nummer sju Wingate Erik. Åtta Sefiro Dei Chedri trycker på nu på ledande nummer ett Jumeira Boko. Hästarna går in i sista kurvan och har ett litet övertag. Där bakom finns två Grift JR. Så kommer attack från två Grift JR som snabbt tar sig fram via tredje spår. Utvändigt om ett Jumeira Boko. I spåren också sex Panamera. Ett Jumeira Boko, två Grift JR. Hästarna är på väg in på upploppet längre ut. Sex Panamera, men det är två Grift JR som har greppet in på upploppet. Jagas av sex Panamera. Nummer två, Grift JR i klar ledning här 100 meter från mål. Och det blir Michel Rottengatter igen. Nu vinner han med nummer två, Grift JR.